Äntligen Sandviken! Nu är vinsten här. Är det pengar, tänker ni då? Nej, inte riktigt. Har de inte längre den högsta arbetslösheten i länet? Jo. Men är det brottsligheten Är den i alla fall bättre? Inte alls. Men vad är det då egentligen som är vinsten här? Jo, vinsten blev en rejäl bajsmacka. Ni hörde rätt. Mänsklig avföring. Dessa vinster ska ha hittats i barnens sandlådor. Fynden ska ha upptäckts av personal och enligt kommunens säkerhetschef har detta blivit allt vanligare de senaste åren. Sandviken har alltså rapporterat en enorm uppgång av skadegörelse på kommunens skolgårdar. Man har nu sett bland annat krossade rutor, nedskräpning, inbrott och man har även funnit som sagt mänsklig avföring i skolgårdens sandlåda, Mänsklig avföring där barnen leker. Socialdemokraterna lovade oss en starkare välfärd med en berikande kultur. Men det vi fick var bokstavligen talat avföring. Så om du också vill ta del av de vinster som Stefan Löfvens politik har att erbjuda så ser du till att snabbt investera i en sandlåda innan de tar slut.